chansat i. Fast det har man gjort för att man ska ta del av det. Fick man ju ramen till med. Ja. Sådär då. Sådär. Tack så mycket för dem. Varsågod. Du får titta förbi lite och se. Du märker när vi kommer att vara här då. Om du går förbi lite då och då nästa vecka. Då, ser, då kommer vi hålla på att ta ut allting här. Ja.